den jag fattar. Man ser vad de stora vågorna kommer, så att man bara det ser på sina som man lite efter det stöt. Där skulle man kunna gå i high mode, så man går med lite lovat ut. Sen lite man ganska mycket ute på bommen fortfarande. Man har säkert gjort det också, men man kan tajta till kring man nu, så man känner att man har kontakt emot den hela tiden. Det var ju någonting som pratade om lasern här, det är att man kan knyta stort så man sitter och håller i, så man blir lite mer mobil. Och den har mer kickat än vad Beata har.